Säg då. Ja, vi tar en sån här gnugis. Nu Så går den ut. ska vi göra en jämnar upp pappret. Nu ser vi att det är... Papper. Den här rullen här börjar bli lite full. Jag kanske ska byta den. Jag byter den. Ja, avspillning. Det är några fina. Vårt system här. Då har jag gjort en massa burkar och flaskor och dylikt. Men när det är mörkt, då är det ju inte så här. Ja, okej. Vad gör du nu då? Kom in. Nu tar jag färgstaven, va? Ska jag Ursäkta. brukfärgen. Nu kommer det något äckligt typ gående. Sen har han ut färgen. Det är en droppe där. Ja, den här killen har vi inte sett förut. Det är fel. Drar han ut färgen, va? Som vanligt blir det inte bästa kvalitet, men vi får godta det här. Mer på... Kommer med oss nu. Blöjorna. Och så torkar han hårfrannen. Lägger på fotobild. Så torkar han den hårfrannen. Då går vi ut och pausfilmar lite här runt om i hallen. Ja, här har vi då senaste... Det är ju inte på ju. Det är det. Jo, det var det. Ja, det är så. Kör han en gång till för säkerhets skull. Det ser bättre ut då man säger så. Grejen är att man måste... Kör då. Ja, så här. Ja, jag tar det. Fan, alltså, man måste nog köra en gång till. Nu är det då de här bara gnugga av. Lite klister på det här så det är klart sen. Det verkar ju schysst. Om man jobbar här på baksidan, det förstår ni. Jag kan vända på sådär då. Ja, det är bak och fram nu. Ja, nu lägger han på klister och sista. Ja. Ser bra ut här. Jävla kartong. Här ska ni göra. P-tidning. Vilka jävla godisar. Inga P-tidningar då? Inga bredvid. Ja då. Fan, jag är linsbytet på det. Ser du så? Det står i spår. Ja. Det börjar komma fram lite intressanta saker. Har du rullat bestämt? Ja. Font. Det finns ju redan. Så. Ja, de bestämde ju bara. Så har vi då. Ja. Va? Ta konen hans videoarbete. Har inte konen videochefen?
Jag skulle ha en stativ alltså. Va? Det är kallt. Ja. Jag ska pröva backlighting. Ja, just det. Det blir mycket ljusare när man kör backlighting. Är det något coolt? Ja. Det är bara om du ska ha en. Vad säger du då? Ja, jag säger det. Nähä. Ja. Gör någonting. Vad ska jag göra? Ställ dig upp på bil. Jag ska ligga ner. Vad i helvete kommer att ta bort skit? Du har inte betalat någon gage. Nej. Det är dyrt. Nu får vi göra så här. Ja, får jag det. Ja, det du spelar in hajen. Eller det du ska ha hajen på. Ja. Där spelar du in. Aha. Och där spelar du in. Ja. Pekka. Han brukar vara överallt i världen. Up to you, my dear. Är det regnkräk, ja?